Excellent. Very good. Go. One. Nice. Vad heter du? Jag heter Vincent Almroth. Jag fan spelar här i Båstad. Började spela tennis när jag var 5 år gammal. Oh. Du då? Ja, jag heter William Kjellberg. Spelar för Colteco och Good to Great. Och jag började spela tennis när jag var 4 år gammal. Själv heter jag Knut Anders och spelar för Valla Tennisklubb. Och jag började när jag var 4 år gammal. Ja, det var bra. Faktiskt. The boys, I know them for like 1 year and a half, more or less. And they become improving really, really, really well in the last sessions that I have them, which was not so much. But every session we can see some improvements. So I think they are really ready to compete. Yes, killarna åker till Tjeckien med Vinny. Och jag åker med tjejerna till Rumänien. För gruppspel i Summer Cups. Tränar igår samlades vi vid lunch. Tränade ett pass. Idag är det två tennispass. Mest bara för att komma in i gruppen och få in lite timmar. Vad är det bästa med lag-EM? Ja, det bästa med lag-EM det är ju ja, det är bra spelare med. Det är bra spelare med som sagt var och nej, men det är nog bli kul. Det är många bra matcher. Vad har du för förväntningar? Jag förväntar mig att vi ska spela bra tennis och komma vidare i gruppen. Ja, spela bra tennis, bra matcher och förmodligen gå vidare i gruppen. Well, I think the most important thing is they have to give everything on court. They have to fight every second. They really have to have the spirit of fighters on the court. That's the what we are chasing for. Hur har läget varit än så länge? Det har varit bra. Vi har ätit gott och sovit bra. Nej, men det har varit än så länge har varit bra. Det har varit faktiskt ganska bra träning. Hård träning faktiskt redan i början. Ja, men det har varit bra. Roligt gäng. Snälla kompisar och bra lagkänsla. Ja. Jag skulle beskriva det här gänget som bra och ambitiösa tennisspelare. Väldigt snälla och ja. Ja, väldigt bra spelare. Alla vi har väl samma mål egentligen med tennisen på ett ungefär. Så ja, men det är kul. Vad har du för mål nu? Nej, men det vill bli så bra som möjligt. Komma till ATP-touren. Ja. Bli bäst i världen. Ja, komma in på ATP-touren och ja, bli så bra som möjligt. Jag hejar på Djokovic. Nej, jag hejar på Alcaraz. Men jag tror faktiskt Djokovic kommer vinna. Och på de sidan? Mm. Rybakina. Tyvärr så vinner Djokovic och så vinner Rybakina. Ja, jag är inne på samma spår att Djokovic tar titeln. Och det är inte så roligt. Och sen tror jag Sabalenka vinner tjejerna där. Kötta på bra alltså.